Hej och välkommen tillbaka till Storytime. Och idag är det dags för en serie igen på kanalen. Och vi kör del 1 idag. Innan vi ska sätta igång så vill jag bara påminna om podden. Och ni har hört det flera gånger nu. Och många av er har redan gått in och lyssnat på den. Men jag gillar att påminna ändå. Glöm inte bort podden. Jag länkar den här under. Och det är ju Storytime som podd. Så det är exakt samma koncept som det är här på YouTube. Följ den om ni inte redan har gjort det. Men nu så ska vi sätta igång. Mina vänner hittade ett brädspel som föreställde vår lilla stad. Och jag skulle aldrig slå tärningen. Donny sa att den kom på posten, sa Miles. Medan han stirrade ner på brädspelet som låg placerat på bordet. Upplyst av källarens dystra belysning. Jag skakade mitt huvud. Nej, nej, det var inte det jag sa. Jag sa, den kan ha gjort det. Men jag såg aldrig brevbäraren faktiskt leverera spelet. Jag vaknade bara i morse. Och där var den. Den låg på vår veranda. Den beige boxen till spelet var det mest upplysta föremålet i rummet. I den grådaskiga katakomben som vi kallade för hobbyrum. Rummet låg i källaren och här höll vi alltid till. Det fanns 4 av oss nördar. Tom kavlade upp sina ärmar och öppnade upp locket på boxen. Det fanns en låga som brann i Tom. Lika stark som hans röd-orangea hår. Han var den typen av person som alltid höll igång en konversation eller hittade på nya saker som vi skulle göra. En bra egenskap i våran grupp. Och nördar var vi verkligen. Och mobbarna hade en hel del ammunition mot oss. Tommy var en ginger. Miles var den enda mörkhyade killen i våran skola. Jag själv var sjukligt blek. Och Ryan hade tandställning. Det fanns inget vinnande för oss. Och barn kan vara hemska. Tommy var ledaren i våran grupp som vi kallade sjöfararna. Man såg alltid hans röda hår guppa upp och ner längst fram när vi cyklade runt på gatorna. Hans fot var alltid den första som pressade ner broar vi skulle passera för att se till att de var säkra nere vid ån. Och han kom alltid på sina egna idéer och uppdrag vi skulle göra för att få tiden att passera. Jag antar att de flesta vuxna skulle säga att han har grov ADHD. Men när man är 13 år ser man honom som en legend med mycket spring i benen. På locket till brädspelet stod en obehagligt målad text där det bara stod brädspelet. Alla små delar som tillhörde spelet skramlade ner på bordet en för en. Ryan suckade åt innehållet och sa, jäklar, inga instruktioner, såklart inte. Och han hade rätt. På tiden jag var 13 år var det ett problem att inte hitta en manual till ett spel. Det fanns inget Google och inget internet. Men det är okej, sa jag, för att försöka trösta deras nu så besvikna miner. Vi hittar på våra egna regler. Med ditt puck och Donny, svarade Miles. Jag greppade tag i en handfull av spelpjäser. Nej, men jag är seriös. Vi slår tärningen och så bestämmer vi reglerna medan vi kör. Och så skriver vi ner dem i ett anteckningsblock. Okej, låt gå, suckade Ryan. Jag menar, vad annars kunde han säga? Han hade cyklat hit flera gator. Bara för det här. Så han skulle inte åka hem utan att ens försöka. Ingen av oss skulle. De flesta spelen har ett spelbräde. Och brädspelet som hade dykt upp på min veranda den morgonen var inget undantag. Jag vek ut den och placerade den på bordet framför oss. Den måste ha tagit upp väldigt mycket utrymme på bordet. För jag var tvungen att be Ryan att hoppa åt sidan och flytta sina massiva armar bort från bordet. Vilket jag sällan behövde göra annars. Jag hällde ut alla bitar som tillkom med spelet ut på spelplanen. Det fanns så många bitar som var olika storlekar, former och målade i olika stilar. Jag tror vi direkt kunde urskilja vilka som inte hade hört hemma i spelet från början. Vi har till och med ett ord för sådana bitar. De improviserade. Det var det ordet vi använde för att förklara bitarna som egentligen inte tillhörde spelet från början, men användes för att byta ut originaldelar. Till exempel de delarna som hade glidit ner mellan plankorna i vårt trähus. Det fanns bilar, soldater, människor, vapen. Det här var någonting vi aldrig hade sett tidigare. Brädspelet hade inget tydligt tema. Det var bara en enda röra och mix av allt. Om det nu inte involverade storstadsboende. Det var Miles favorittyp av spel. Men han var inte imponerad av det här. Jag menar, jag var inte direkt imponerad heller. Vad är den här skiten? Sa han medan han grimaserade skeptiskt. Tyst, Miles, hyschade Tom. Donnys mamma är på övervåningen.
Hon kan förmodligen höra oss, du vet. Sorry Don, sorry fru Don. Han vinkade i luften, som för att visa fred, för att han hade svurit. Men snälla, det här är ett skämt. Bara massa improviserade bitar överallt. Brian stämde in. Ja Donny, jag menar, tänk om det var ett prank eller någonting. Som att någon kanske tänkte, ni vet de där ungarna. Vi fyller en box med massa skitdelar och kollar om de ens kan spela det. För att idiotförklara oss på något sätt. Det sjönk en tystnad över rummet medan vi övervägde möjligheten att det inte var något riktigt spel. Men det var då vi märkte det, medan vi satt där i tystnad och begrundade spelet. Vi alla insåg det nog samtidigt. Men Tommy var den första som talade. Det här är ju våran stad. Det måste ha varit så svårt att måla alla gator och detaljer av hela våran stad på brädet. Allting fanns med. Polisstationen, den slitna biosalongen, den så familjära fontänen med en björn som var dedikerad till stadens fotbollslag, Sudwick Björnarna. När vi väl hade sorterat ut alla pjäserna på brädet så var vi äntligen redo att börja spela. Och vi alla var lite mer taggade nu på att faktiskt hitta på våra egna regler. Jag var den första som skulle slå tärningen. Jag skakade min näve med tärningen i och sen lät jag den glida över brädet. Plastbitarna och pjäserna skakade medan tärningen rullade. Och till slut stannade den på nummer 6. En ensam röd bil stod vid ett rödlyse på utkanten av staden på spelbrickan. Ingen av oss hade rört pjäsen, men ändå hade den nästan som av sig själv nu rört på sig fram till ett annat övergångsställe, som om det skedde med magnetism eller någonting. Och från den stunden framåt så fanns det ingen återvändo. Efter att alla grabbarna hade packat ihop sig och åkt hem för att äta middag, tog jag min cykel och begav mig mot blomhandeln i staden. Den låg på utkanten av staden så jag fick cykla ett tag. Jag skulle nämligen dit för att köpa blommor åt tjejen jag gillade. Jag hade gett henne små presenter förr, lite då och då. Saker som choklad, armband som jag hade gjort under lektionerna i skolan. Och jag var bara ett barn, så jag hade inte en stor budget. Så min största tillgång var egentligen min cykel. De små gåvorna var bara en ursäkt om hon bara hade vetat hur skämmad hon blev. Jag gjorde allting det här för henne, bara för att få se hennes stora, vida leende som var värt mer än guld för mig just då. Unge man hälsade floristen när jag klev in i butiken. Han var ungefär 40 år, men ändå så bräcklig och försiktig av sig, som att han själv handplockade alla de här blommorna. Och han hälsade mig med mycket värme. Han påminner på något sätt om en bilförsäljare i sin entusiasm. Och jag visste varför han lös upp så mycket när han såg mig. För när han såg ner på mig från bakom disken blev han nostalgisk och kom ihåg hur det kändes att vara ung och kär. Speciellt på sommaren. Och det var tydligt att minnet blev färskt för honom varje gång jag kom in och handlade. Hur mycket kostar de här? Frågade jag medan jag pekade mot en färgglad bukett med starkt röda och lila blommor. Jag visste inte vad det var för sorts blommor, men tjejen jag skulle ge dem till visste säkert. Och de doftade fantastiskt. Dyra för dig grabben, men jag köpte dem ändå med de fick pengarna jag hade. Gick ut till min cykel, sen torkade jag av svetten från min panna. Bekymmersfri, inga problem, ingen hyra, inga räkningar. Ungdom, mina enda bekymmer var om Corey skulle gilla blommorna jag hade valt ut åt henne. Eller vad som skulle hända om de skulle ramla ur korgen när jag cyklade på vägen till henne. Jag satt mig på cykeln och sen trampade jag iväg. Det hade just börjat skymma när det hände. Den första incidenten, eller ja, för oss var det den första. Men det kan ha funnits många fler incidenter som hänt innan vi, sjöfararna, fick tag på spelet. Kanske långt efter vi fick det också, vem vet. Den röda sedanen kom farandes längs vägen utan att visa någon slags indikation på att sakta ner. Jag såg en glimt av föraren i dens backspegel och jag tyckte att det såg ut som att kvinnan som körde bilen sov medan den rullade. Jag hade bara njutit av min cykeltur på väg till min träff när kvinnan helt plötsligt tvärnitade bara någon meter framför en lyktstolpe och däcken på bilen slirade aggressivt. Hennes bromslyktor gav ifrån sig ett starkt rött sken som täckte gatan som en röd dimma. Och jag kunde nu se den totala skräcken i hennes ansikte, i hennes backspegel. Ansiktsuttrycket på någon som just undkommit döden. Jag trampade snabbt min cykel fram till passagerarfönstret på hennes bil. Och det tog en stund innan hon vände sig om för att se på mig. Det var som att hennes huvud var fastfruset på vägen precis framför sig av chock. Och hennes händer greppade stelt om ratten. Åh, hej Donny! Hennes röst var skakig. Jag lutade mig närmare bilen
för att få en bättre syn på hennes ansikte. Fru Landry, jag kände igen henne. Hon jobbade på bensinmacken i staden. En snäll äldre dam som hette Esther Landry. Ja, jag ber om ursäkt om ni. Jag måste ha skrämt dig rejält där. Hon släppte bromspedalen på bilen. Herregud, jag måste ha åkt i en hastighet långt över min egen ålder. Jag skulle säga att du åkte mycket snabbare än 21 km i timmen. Hon släppte ut ett skratt och slappnade av lite grann. Är du säker på att du är okej? Vill att jag ringer någon åt dig? Nej, nej, jag tror det kommer bli okej. Jag måste ha slumrat till, men jag är vidvaken nu. Vilket bryskt uppvaknande det var, minst sagt. Jag sa åt henne att köra försiktigt, gav henne en vinkning. Och sen satte jag fart på min cykel igen. Vi åkte sida vid sida en stund innan hon började accelerera bilen. Det var en väldigt långsam takt att köra, men jag trampade så snabbt jag bara kunde på min cykel. Du skulle aldrig komma på mig, men jag kallar min cykel långsam på den tiden dock. Min älskling var en riktig travhäst, speciellt jämfört med mina vänners. Mycket snabbare än Ryans skrothög, och definitivt snabbare än Toms. Men efter att hon fortsatt köra i samma takt en stund började jag fundera på om hon ville säga någonting mer till mig. Som att hon skulle veva ner rutan när som helst och säga någonting typiskt som vuxna brukade göra. Någonting som, hallå unga man, du har inte lyserna på cykeln. Eller cykla försiktigt. Men de orden kom aldrig. Vad hon istället sa ger mig fortfarande kalla kårar när jag tänker på. Någonting kontrollerar min bil, Donny, skrek hon hjält. Åh herregud, den åker inte dit jag styr den, skrek hon nu. Jag styr den inte åt det här hållet. Hennes framdäck skrapade i gruset på marken medan den började röra sig i sidleds. Hon sköt runt sin nacke, som för att se om det var någonting bakom hennes bil. Men vägen var helt tom runt om, bortsett från bilen hon åkte i. Hon började panikslaget fumla med dörrhandtaget i bilen, men det verkade vara låst. Hon lyckades inte få upp bildörren hur mycket hon än försökte. Gör någonting snälla, skrek hon. Vi båda var hjälplösa. Jag cyklade närmare bilen för att försöka dra henne ut ur bilfönstret. Men hennes tjocka, stabila säkerhetsbälte vägrade låsas upp hur mycket hon än kämpade. Och nu började bilen gnissla, som att den hela tiden drog sidleds mer och mer längs asfalten den körde på. Och helt plötsligt blev hennes gråa hår bara ett töcken när bilen svingades iväg med en enorm kraft. Och hennes panikartade skrik ekade medan hon svingades iväg. Allting skedde så snabbt. Det fanns ingenting jag kunde göra. Sedanen svingades med en enorm kraft rakt in i en lyktstolpe, som om den drogs av en tung magnet. Glassplitter flög överallt, flera meter, och enorma flammor steg från fordonet. Jag kunde se hur hela interiören av bilen fattade eld och kände direkt lukten av bränt material. Jag slängde mig av cykeln och sprang allt vad jag hade mot bilen. Men jag stannade tvärt och mina sneakers gled en liten bit på gruset under mig när jag insåg att det var alldeles för sent. Fru Landry försökte kravla ut ur den nu trasiga vindrutan. Hon såg upp mot mig, försökte säga någonting, försökte böna efter hjälp. När man är 13 år är det inte meningen att man ska se ansiktet smälta av en person på det där sättet. Ett så vänligt ansikte bubblade nu av som tuggummi. Det är inte meningen att du ska se livet gå ur någons ögon på det sättet. Jag trampade iväg från den hemska scenen jag just bevittnat under gatubelysningen. När jag insåg att det inte fanns någonting jag kunde göra. Allt jag kunde fokusera på var att trampa, och jag såg aldrig tillbaka mot fru Landrys bil eller hennes manglade ansikte där det låg. Och just den stunden, den kvällen, så var min cykel en travhäst, och mina förfärade skrik drev henne framåt. Jag träffade upp Corey kort efter händelsen, och hon märkte direkt att någonting var fel. Ljuset i mina ögon fanns inte där längre. Vi möttes i en lavendelfylld glänta på samma ställe där vi brukade träffas. Den vackra tjejen med ett pojknamn låg utspritt bland blommorna och såg ut att beundra skymningen och kvällshimlen medan hon andades in den friska luften, betraktandes medan stjärnorna började bli synliga på himlen. Jag parkerade min cykel, gick fram och slog mig ner bredvid henne. Medans jag öppnade upp min ryggsäck. Jag köpte dem här till dig. Hennes ögon sköt upp på mig, sen på blommorna, sen hennes bländande leende, så starkt att det kunde ha tänt ett ljus. Hon tog dem med en hand och höll sin andra hand för sitt hjärta. Åh, utbrast hon innan hon la sig på ryggen. Jag kan inte ta med dem här hem, du vet. Mamma kommer döda mig. Jag vet, svarade jag. Så njut av dem, även för en liten stund bara. Corey vände på sitt huvud
som hon lutade mot sin ryggsäck. Hon såg rakt på mig och log stor med sina frökenbeklädda kinder. Men hennes leende dog ut när hon granskade mig och sa: "Vad är fel?" Jag satt och drog grästuvor ur marken runt om mig. Det var en bilolycka på vägen hit. Hon satt sig rakt upp. "Åh herregud, Donny, är du okej?" "Ja," mumlade jag. Men jag fortsatte dra i gräset och mindes kvinnans brinnande bil framför mig. Jag tror jag såg någon dö. Hennes armar flög direkt runt mig och bruna hårslingor ramlade framför mina ögon. Håret fick mig att känna mig varm. Hon fick mig att känna mig trygg. "Ringde du någon?" frågade hon medan hon höll om mig. "Nej, men jag möttes av flera polisbilar på väg dit när jag cyklade hit." Tårarna började formas i mina ögon och jag kände hur de ramlade ner för mina kinder och ner på Corys tröja. Min röst var tystlåten, tillbakadragen. "Det är någonting fel med den här staden," mumlade jag. Jag ville inte berätta för henne att någonting hade fattat tag i fru Landrys bil. Hon släppte taget och omfamnade istället min axel medan vi båda såg ner på blombuketten som låg emellan oss. Morgonen kom och det var kaos och uppståndelse hemma hos Ryan. Resten av sjöfararna satt och hörde på medan vi stirrade ner i mattan när Ryans mamma gick förbi oss med flera lådor i händerna, skrikandes på honom. Corey berättade om bilolyckan du bevittnade. "Glad att du är okej," sa Miles. Och Tom nickade instämmandes. "Ja, jag är okej. Tack killar." Jag försökte mitt bästa för att verka obrydd och lugn framför killarna, medan jag höll tillbaka tårar ännu en gång. "Men vad är det som försiggår här?" viskade jag till Tom. Han skakade sitt huvud. "Slå dig ner." Miles anslöt sig. "Ryan tog hem brädspelet igår. Och hans mamma hittade det. Jag såg på honom förvirrad. Och vad är fel med det?" tänkte jag. Ryans föräldrar var trogna kristna. Men de var inte extrema nog att kasta iväg ett brädspel bara för att det var lite annorlunda och innehöll lite provocerande spelpjäser. "Du får bo med din pappa nu, Ryan Mosey. Jag står inte bakom sån här voodoo-häxkonst." Miles, Tom och jag tittade vidögt på varandra, förvirrade. "Mamma snälla," bad Ryan. "Det är inte någonting sånt. Lyssna på den själv." "Nej," sa hon abrupt. Jag eldade upp brädspelet på baksidan. "Gå och packa dina väskor nu." Och en stund satt jag och resten av killarna still och såg på medans Ryan och hans mamma sprang runt och bråkade i huset. Till slut anslöt sig Ryan och kollapsade på soffan bredvid oss med ansiktet begravt i sina händer. "Jag borde aldrig ha sagt någonting," mumlade han för sig själv. "Vad hände?" frågade jag. "Det var hemskt, Donny. Jag berättade för dem att jag hörde en man tala inuti brädspelets box. Och nu tror de att jag har blivit galen. Mamma är helt tokig på mig." Tom greppade tag i sin ryggsäck och ställde sig upp. "Det låter som du behöver lite frisk luft. Kom igen." Ryan böjde sitt huvud runt hörnet för att se om hans mamma var inom synhåll. När hon inte var det drog han på sig sina skor och vi alla smög ut. Väl ute klättrade vi upp i trähuset som Ryans pappa hade byggt åt oss när han fortfarande bodde kvar här. Innan Ryans mamma hade blivit tokig på honom också. Det tog ett tag att klättra upp där. Jag var den sista att ta mig upp för stegen. Och den var där. I mitten av de slitna träplankorna som utformade golvet låg brädspelet som Ryans mamma just sagt åt oss att hon hade eldat upp på baksidan. Och inte bara det. Den låg uppfälld och alla bitar var utplacerade, redo att spelas. Tystnaden som föll över trähuset gick att ta på. Alla ögon såg på mig. Sen till den mörkröda bilen som var en spelpjäs på brädet. Mina vänner måste ha känt det också. Den skrämmande känslan som låg i luften. Men ingen vågade säga någonting. Men jag visste vad vi alla tänkte. "Det är en röd sedan," sa någon. Jag mumlade, överväldigad av känslor. Och jag kände hur tårarna formades i mina ögon. Det var jag som rullade tärningen igår. Jag menar, det kanske är voodoo. Jag kanske dödade någon. Miles tog tag i min axel och stoppade mig. "Donny, nej." Han harklade sig. "Du räddade nästan någon." Jag såg upp på honom med grumliga ögon. "Va?" Hans finger spårade vägarna längs brädspelet. "Ser du inte?" sa han. Det här betyder någonting. Varför skulle annars spelet vara en karta? När vi rullar tärningarna så måste den visa framtiden. Det här spelet här, den berättade att det skulle hända en bilolycka. Tom och Ryan försökte lugna ner mig. Men jag såg i deras ögon att de också var livrädda. "Vi kan hindra saker från att hända innan det är för sent," fortsatte Miles. Hans leende var varmt och försäkrande. Och en stund
tänkte jag på alla människor som vi faktiskt skulle kunna rädda. Men desto mer jag tänkte på det, desto mer obekväm blev tanken. Jag tänkte tillbaka på den gamla kvinnan som hade sagt åt mig att någonting drog i hennes bil. Det var ingen olycka. Mitt hjärta började skena. Och mina händer blev svettiga. Jag öppnade munnen för att berätta sanningen för dem. Men det var för sent. Jag ville säga någonting, men Miles hade redan tagit upp tärningarna och kastat dem på brädet en gång till. Vi alla höll andan när vi såg tärningarna rulla ännu en gång. Och där var vi färdiga med dagens storytime och del 1 av den här serien. Jag tror den kommer bli väldigt spännande för er. Del 2 kommer nästa vecka, nästa torsdag. Tills dess, glöm inte bort att hålla koll på podden. Där kommer det också ett nytt avsnitt på söndag. Jag länkar till podden här under. Vill man annars bara söka på den så heter den Storytime. Men det är bra att söka på Storytime Evelin så får man upp den överallt där poddar finns. Till exempel Spotify. Med det sagt så kommer jag lämna er. Glöm inte bort att prenumerera på kanalen här också såklart. Gilla jättegärna videon och släng in en kommentar. Det uppskattar jag jättemycket. Så ses vi nästa gång. Hejdå! Missing someone.